Ja du, Viktor, vad har du för tankar inför det som väntar nu bara ett tag framöver? Nej, väldigt roligt. Mitt första stora mästerskap med landslaget. Så att det är någonting som jag har sett fram emot länge och kul att vara här. Blev du överraskad över uttagningen? Att du var med? Jag har ju kämpat för det länge och drömt om det. Så att det är klart att man är nervös och blir lite överraskad när man ser sitt namn. Men som sagt, jag har drömt om det och har känt mig i bra form och hoppas på att jag skulle komma. Satt du lite på nålar och var orolig för att komma med samma Nej, dag? men man är ju alltid nervös, man vet ju aldrig utan man försöker göra sitt jobb och göra det så bra som möjligt. Sen får man ju se vad som händer, men tror man var nervös när det var uttagning. Hur fick du beskedet? Jag kollade på live streamen där, gjorde jag. Jaha, okej. Ja, Okay. Ingen som hade ringt innan? nej, nej. Extra spännande. Nej, jag satt och kollade på live-grejen där, gjorde jag. Så att, det var så jag fick reda på det, så det var roligt. Är det väldigt speciellt, det som väntas, så som du känner som fotbollsspelare? Det är klart, det är väldigt stort. Du får spela ett EM med ditt land. Så att för mig är det väldigt, väldigt stort. Under den här vägen då, från U21 som du kom med som reserv, får vi inte glömma. Och så blev det som blev förra sommaren, speltid i Benfica och så nu det här. Det har gått väldigt, väldigt fort. Har du hunnit reflektera under tiden? Ja, det har gått fort, det har det gjort. Jag vet inte, jag har inte riktigt hunnit tänkt på året som jag har haft det. Det började ju bra där med EM-guldet såklart, och sen kom jag tillbaka till klubben och fick inte så mycket speltid, och då var man lite nere igen. Men sen så till vintern så började man spela och mådde lite bättre igen. Så att det har varit ett väldigt bra och viktigt år för mig, och som sagt, jag har inte haft så mycket tid att tänka på det. Hur nära var du att testa någonting annat där i vintras då, när det var snack? Alltså det var ju mycket snack om det, men jag har alltid trivts bra och klubben har alltid trott på mig. Så att egentligen var det inte så nära som många skrev att det var. Utan jag trivdes bra, jag kände att jag hade mer att Du fick ju ge. inte spela, jag tänkte på utlåningen. Exakt, så att det är klart man vill ju spela fotboll, så är det ju. Men sagt, jag har alltid haft tålamod och jobbat på hårt, så att det blev ju bra. Du skojar inte bort de rubriker som är kring dig just nu. Har du hunnit läsa dem? Jag såg lite, det var en kompis som skickade till mig, men sen sagt, säsongen tog slut nu i fredags, så att jag har bara varit hemma och tagit det lugnt och inte hållit på så mycket och läst, utan jag bara tagit det lugnt och varit med Ja, familjen. men du nämns ju i sammanhang som Barcelona och jag vet inte allt vad det har varit. Real Madrid och så. Vad säger du om det? Ja, som sagt, det är ett bra lag så att Ja, jo. det är väl kul att det skrivs, sen vet man ju aldrig Vad finns det i potten? Vad ligger det för sanning i rubrikerna? Det vet inte jag, Ingen utan aning. jag har ingen aning, utan mitt fokus är på Benfica och landslaget, och det är det. Sen får tidningar och sånt där skriva lite vad de vill, utan mitt fokus är på Benfica och landslaget. Idag är det den 23 maj och EM-uppladdningen börjar. När hade du tänkt att det skulle ta slut? När har du kryssat i kalendern? Jag har ju ett mål i mitt huvud och drömmar och sådana där saker, så det kan ju lista ut vad de drömmarna är. Sen får vi se, vi fokuserar på en match i taget, och vi har ju man vill alltid vinna matcherna, så är det ju alltid i fotboll. Så att vi ska komma väl förberedda till EM, sen får vi se hur långt det tar oss. Tack. Tack så mycket.